I årskurs 3-5 på Ljungbyskolan går sammanlagt 57 elever som har tillgång till 14 lärplattor. I år 5 skulle vi arbeta med el och eleverna blev indelade i grupper och fick var sitt avsnitt att redovisa för sina kamrater. För att de inte skulle göra stora PowerPoint-presentationer med en massa text så fick de i uppdrag att använda appen Strip Designer. Det gällde att använda sig av bilder som man skulle prata till och skriva så lite text som möjligt och då enbart begrepp som skulle förklara. För att få en tydlig bild över vad de skulle ha med använde sig eleverna av appen Poplet. En app där man kan göra en tankekarta med både bilder och text. Det blir enkelt att samla på sig bilder som man senare ska använda sig av i redovisningen och man får en bra överblick över vad som ska vara med. Eleverna kastade sig glatt över arbetet och trots att de flesta inte använt sig av någon av apparna innan så var det enkelt för dem att komma igång och de lärde sig snabbt hur det fungerade. Under tiden filmade vi eleverna och la ut lektionen live via ett program som heter Bambuser och som finns både på dator och som app. Här är det givetvis viktigt att föräldrarna godkänner innan filmning, men samtliga tycker det är roligt att kunna delta i elevernas vardag på detta sätt. Bilderna är tagna som skärmdumpar direkt från Bambuser och tyvärr är kvaliteten inte den bästa. Nu börjar det bli klart för redovisningar. Nu gäller det att träna på vad man ska säga. Vi filmar och lägger ut även redovisningarna via Bambuser. Det är väldigt bra om man som vi vid några tillfällen blandat klasser och haft dubbla redovisningar. Då kan vi pedagoger gå in och titta på det vi inte har deltagit i. På följande bilder ser ni nu ett färdigt resultat som handlar om bland annat elsäkerhet. De här serierna går ju även att skriva ut som en serietidning, vilket eleverna uppskattar. Eleverna har också använt sig av en app som heter Pick Collage för att både illustrera skolord på engelska och för att på bilden göra ett collage som presenterar dem själva och deras intressen.